Ska bara säga vad jag heter. Hej, jag heter Victor Lixell. Jag är gymnasiedocent. Hej, jag heter Victor Lixell. Säg det igen, säg det. Okej. Hej, jag heter Victor Lixell och jag är på gymnasiemässan med Peter i Stara. Yay! Väldigt stort. Vi ska snacka lite om gymnasieval och lite annat. Men vi kan börja med att inte välja in i gymnasiet. Jag gick ekonomi. Hur kommer det sig att du valde ekonomi? Jag vet inte. Jag tänkte att det var en ganska bred linje och jag hade ingen aning om jag ville bli. Minns du eget gymnasieval? Vad du tänkte? Jag var inte så jättesugen på att gå många dagar. Nej. Så jag valde en liten efter det. Jävlar vad lökigt det blev med lampor alltså. Är det svettig? Ja, lite. Men det ser bara ut som highlight, eller hur? Ja. Under gymnasiet, ja. Var du motiverad att plugga? Eller liksom, du sa att du inte ville gå så långa dagar. Nej. Så jag antar att... Jag ville nog ganska mycket ta den enkla vägen runt. Ja, okej. Okay. Den lättaste vägen. Var du skoltrött efter nian? Ja, det var det. Jag tror jag nog de flesta. Jag tänkte att vi ska göra lite jag har aldrig. Okej. Okay. Nu ska jag gå lite riktigt av mig. Det är citronjuice. Citronlikör. Ja, likör. Oh. Vi gör så här, jag säger påstående. Okej. Okay. Du dricker om du har gjort detta. Ja. Du är med på reglerna. Yes. Har du hört talas om den här regeln förut? Någon gång. Någon gång. Har du kört den kanske? Ja, till och med. Jag har aldrig fuskat på prov. Räknas att tjuvkolla lite. Är det verkligen fusk? Ja. Ja, jag kan dricka. Du har inte varit så här avancerad eller? Nej. Det har jag. Du får komma fram till mig sen så kan jag berätta om den bästa. Vad har du givit mig? Jag har aldrig skolkat för att plugga. Vad är det här? Har du? Skolkat för att plugga? Mm. Nej. Vad har du gjort det? Jo, man bara det. Ja, det blir ju så att... Typ, jag skiter i hemkunskapen för att plugga på kemiprovet. Jag har aldrig skolkat för kärlekens skull. Ja, det kan man faktiskt ha en hopp, alltså. En gång hade jag... Alltså, det här är så... Det blir helt bra. Nej, men jag hade en flickvän. Så hade vi bråkat lite. Och då... Sippa i skolan för att åka hem till henne. Åh! Jag har aldrig skickat ett sms till helt fel person och fått fel ångest. Nej. Av misstag, du vet, ska jag be. Och den personen, man skriver något elakt och skickar till den personen. Nej, har du gjort det? Jag har det värsta ska jag har levt. Jag har aldrig blivit utslängd från klassrummet. Ja, men det har jag. Vad hände då? Vad hade du gjort på förbättring? Gud, alltså det här är... Det är starka grejer. Nej, men jag hade väl varit lite för hög. Sjungit lite? Nej. Nej. Faktiskt inte. Jag sjungit inte för någon förrän precis 2 år sedan. Det var så? Ja. Typ närmare idol, typ någon gång innan igår? Ja, men typ 3 månader innan idag ska jag säga. Va? Mm. Visste du att du kunde sjunga eller var det? Jag sjunger mycket i mitt rum. Det är ingen hörde. Nej, men kändes då att det rätt bra eller osäkert? Alltså jag spelade in mig lite och så skickade jag till min bästa polare som kallade Adela. Och vad svarade du? Ja, så att det var okej. Okej, sen till idag så. Jag har aldrig snattat. Drick bara, vi såg det. Alltså jag har, du vet sån här kropps, du vet. Alltså det här poppa. Så kunde man sätta sån här små piggar på. Alltså en fotboll. Typ en fotboll. En mikrofon. Ja, alltså så var jag på en fotbollskupp. Ja. Och så stod jag, nej men gud jag har sagt sådär. Men det känns bättre att prata om det. Ja, ja. Släpp ut det bara. Terapi här, ingen gång beredd. Och så stod jag så här, det var ju så här en bol bara, och så satte jag handen och så tog jag en liten sån grej. Vad var det för motiv? Det var en Manchester United-tränare. Och så?
En dyr sak. Nej, jag inte. Märkeskydd. Har du kvar? Nej, tyvärr. Nej. Jag får bara ta på mig. I skuld. Bredden. I skogen. Men känns det skönt nu när du har berättat? Ja. Jätteskönt. Han känner sig trygg bland alla er härliga fans. Jag ser inte vad. Jag har aldrig låtsats vara sjuk för att slippa göra något jobbigt. Hela tiden. Inte så mycket på det senaste. Nej, mer förr. Mer förr. Typ i barnen eller? När det var... Ja, mer i skolan. Typ, var det en jobbig idrottsdag eller var det något såhär... Alltså, jag hade en bit till i skolan, så nu är det... idag är det... Inte idag, ja. Okej, vi har sista. Jag har aldrig börjat gråta av panik för att jag har försovit mig. Nej, inte börjat gråta. Jag har fått panik. Du har panik? Ja. Minns du någon där riktigt episk försovning? Jag försov mig till orienteringsprovet. Det skapar oss. Jävligt! Ja. Årets bästa dag! Ja, men jag hade ju planerat att vi skulle springa några stycken i grupp. Och så, och så var det så här precis när bussade sig gå. Och så kom jag dit själv. Och alla redan springer färdigt. Och så, så fick jag ut den där jävla slingan. Tog en kontroll och sen... Alltså det var mitt första, alltså seger. Orientering. Ja, det är och hemskt. Ett matämne. Jag förstår inte varför det finns. En gång försåg mig till nationella provet, såhär i matten. Ja. Då grät jag och skrek. När jag var dit. Men fick du? Ja, ja. Men jag fick inte råd på typ. Jag gillar inte matte, det vet du redan. Det var det enda ämnet jag fick i... Fick du det? Ja. Ja, matte 3. Hur kändes det? Okej. Det var bra. Kändes bra? Ja. Men du var ju med i Idol förra året. Och så, om man försökte på din audition eller så, så var ju också lite fotbollskille. Min pappa sa i tv att det var bra spelsinne och så. Ja, men det stämmer. Det säger ju alla pappor. Men pappa är extraordinär för min egen så. Det säger alla pappor som har ett kamerateam framför sig som ser till vad man ska säga. Och han har varit i tränare sen. Ja, faktiskt. Ja. Efter så pappa sa sen, min son som spelar, han har inte bästa positionen typ. Det kan ligga någonting. Ja, alldeles roligt. Men var det svårt för dig att gå för att då var du någon slags ålder, 20-21? Ja. 20? Jag fyllde faktiskt 20 år, samma där jag sagt. Jaha. Alltså, man får börja välja lite vad man ska göra med sitt liv kanske. Mm. Var det då fotboll eller musik som var lite så här själv? Nej, alltså jag kom faktiskt på den i studion. Det var bara för TV-skull. Det var det faktiskt. För att jag sökt, nej men på riktigt, jag har sökt till Idol 2 gånger innan i smyg, alltså ingen fick veta det. Och då hade du inte en tung livsstory? Nej men på riktigt, och så, det var så. Och så frågade de om mitt liv, så här, vad jag gjort tidigare. Och så nappade de sig på allt på fotbollen, så jag körde vidare. Då var vi byggen och sätts dubbla kille, han är fotbollsgrann och dragen och han är tidsförbredd. Ja, exakt. Så tänk när han ska bli Idol. Antingen ska du ha ett trauma då i bagaget, eller ett vägval. Ja. Eller precis mellan pappan och familjen och din egen rösa. Eller var väldigt duktig, det går också. Men jag kan inte ha det. Det är så. Nej, men jag menar ju att det är också. Ja. Men för igår så är det, de gillar ju som en bra story. Ja, det gör de. Men har du något, okej, så det var inte ett riktigt vägval. Och det tänker man att någon som sitter i gymnasiet eller andra jobbiga val med gör. Har du något tips hur man kan tänka? Ja, jag brukar tänka, eller jag önskar att jag tänkte så för att det löser sig. Alltså, man behöver inte oroa sig så mycket. Nej. Kan men varför gör man det då? Man oroar sig alltid. Det är ja, jag vet inte. För att man jämför sig så mycket med allting runt omkring. Ja. Tror jag. Ja. Men jag blir lite sugen på den här situationen. Jag ser det om dig. Du ser på album i år. Nej, ett album. En EP. En EP. Hur många låtar? Det är inte helt spukade. Men kanske en fem. Vad har vi att vänta av den EP? Någonting nytt, tror jag. Någonting som man kanske inte hör så mycket av. Någon ny genre, tror jag. Inte en ny genre, tror jag. Men det är fortfarande lite poppigt. Ja. Men någon rolig feature? Så du såklart inte får berätta. Det är mycket möjligt att det är så. Jag kan inte vara det. Men det är väldigt kul. Och det är ni som kollar på YouTube.
har något förslag. Vem skulle vilja se Victor göra featuremen? Ja. Och så klart går de för att skriva året. Men man får skriva året. Man får också skriva året. Liksom. Nu är snart året slut. Men vad ska jag göra nu? Liksom? Vad är resten av årets plan? Det är lite förbarnsgig. Ska du gå musik i det? Nu ses det där. Ja, men det ska. Ja, det sitter där. I lugn. Tack snälla för att du ville vara med. Det var svinkul. Tack så mycket. Hej då, YouTube.